Ja, semestern är slut. Nu är det dags att sätta igång igen. Det kommer en liten rapport här från fjärrvärmejobben. Så ni är hjärtligt välkomna. Men vad fan blev det nu då? Ja, Lennart, det här går inte att du ska få stå inne i svalkan, utan nu ska vi ta ut dig i sol och verkligheten istället. Ska du få berätta vad som har hänt här under sommaren. Mm. Och nu är vi då på Västerlånggatan och här är det fortfarande uppgrävt. Ja, väldigt varmt. Ja, det är det. Ja, här har vi börjat lagt igen och inte bara börja, utan vi har kommit en bra bit på väg. Vi kan titta här norrut, så ser vi, vi har ju passerat Varnan där. Det är alltså mellan norra och södra torget, och det måste jag säga att det var bingo, därför att det klarade vi på ett dygn, och det hade nog räknat med att det skulle ta lite längre tid. Och problemet sen var att komma under alla befintliga ledningar och kulvertar. Det var telekulvertar som ligger där borta. Det var väldigt trångt och bökigt. Det ligger även en enrumslägenhet där, så att säga, Televerket har knutit ihop sina kablar. Men vi lyckas med hjälp av lite fantasi och duktiga killar som svetsar och bråkar med rören. Så lyckas vi ta oss igenom och förbi. Så nu ligger rören på plats här på Västerlånggatan? Jajamän, och provtryckta och klara och efter alla konstens regler. Så nu är det återfyllningen då, det sista här, det är ju bärlagret som måste till för att det ska hålla för trafiken. Och sen ska det då, när asfaltfolket kommer, täckas då med asfalt. Sen är det en slutprodukt, kan man säga. En och annan kantsten fattas faktiskt. Men i det stora hela så är det lite små justeringar här. Och det här är nästan det sista som återstår inne i centrum nu. I det, man säger centrum, ja, det kan man säga. Vi har ju Hamngatan från kavaljeren, gamla kavaljeren, och ner till brandstation eller räddningstjänsten som det heter idag. Badhus och gatukontor, stadsingenjörskontor. Det är de bitarna som är kvar. Sen, så det blir på Hamngatan, det kommer fortfarande vara uppgrävt sen? Ja, det stämmer. Det stämmer. Vi håller faktiskt på att svetsa de rören också. Om allt går bra, om killarna orkar jobba, så ska det vara färdigsvetsat då fram till, vad ska jag säga, mitten av nästa vecka. Och då vidtar vi provtryckningar och muffningar och sånt. Så att, det står inte på heller förrän vi börjar återfylla och skyddsfylla rörerna där också. Mitten av nästa vecka, det är egentligen mitten av den här veckan då? Det kan man säga, ja, det stämmer det. Tur att, men att arbetena har funkat väldigt bra i sommar då? Ja, det har gått fantastiskt fint. Vi har lyckats bra. Och tidsplanen håller? Den håller perfekt. Vi säger att vi ligger i fas, men vi ligger nog bättre än i fas, för att vi skulle ha påbörjat Hamngatan 1 augusti. Och den är faktiskt schaktad och kanske svetsad det 1 augusti, så att det är bra. Vi ska ta och flytta på oss och titta på lite fler ställen där arbetena pågår. Ja. Men då trollar vi inte dit, utan får du åka med oss den här gången. Det tackar jag för. Mm. Ja, då har vi kommit bort på Hamngatan och här ska det nu vara färdigt i mitten av den här veckan. Nu vill vi göra den här inspelningen några dagar innan, så det kan vara lite svårt att förstå åt här då, men... Ja, precis. Men om vi säger att nu är det vecka, inspelningen är vecka 30, så är vi färdigställandet på vecka 31, mitten av vecka 31. Det är klart, här är det varmt och lite besvärligt för den här killen som håller på och svetsar. Han heter Janne förresten. Ja, hur har det gått där med värmen? Vi har ju haft en rekordsommar och det måste ha varit väldigt jobbigt att ligga nere i de här groparna och svetsa bland annat och allt annat som ska göras. Ja, jag fattar inte hur de orkar. Jag gissar att han har en temperatur på någonstans mellan 50 och 60 grader där han är nu och svetsar. De här rörerna som ligger i solen, de går inte att ta i. Lägger du ett ägg eller slår du sönder ett ägg och får ut det här vitan och gulan, då kokar det. Då kan du äta det sen om några minuter. Och de där värmen, den har han runt omkring sig. Det är bra, då behöver de ju inte bryta för lunchrast och sånt. Det räcker några ägg i fickan här. Precis, precis. Men jag har inte lyckats med konststycket att få dem att göra det, men kanske med lite tjat. Nej, det är en fantastisk prestation han gör här som orkar. Men jag skulle gissa att han dricker bortemot en 5 liter vatten. Det är nästan lika tufft för de här som det var för våra svenska fotbollsspelare bort i USA. Precis.
Det är bara att gå och fråga de här hur det känns så förstår man. Våra killar, när man säger gatukontorets killar, de startar klockan 5 på morgonen och kör till framåt 1:30. Och det är just det att prestationsförmågan minskar så pass på eftermiddagen, de orkar inte. Och det är lika, de dricker väldigt mycket, men det är tufft att jobba och skotta grus och sitta i maskinerna i den här värmen. Så att, det är en fördel som sagt. Man är i alla fall uppe i besvär med massa regn. Det har väl också varit besvärligt om det hade varit så. På gott och ont, allting. Det är ju så att har det varit regn nu, då har ju de här schakterna rasat och vi har fått vara här och handlöst och det har kostat pengar helt enkelt. Vi hade ju ett exempel då sista april när det regnade. Första maj då var ju killarna ute och skottade för att på måndagen efter skulle de här komma och lägga ner rör och då ska det vara fina bottnar och kunna vara en användbar konstruktion. Mm. Så att det är på gott och ont alltid. Mm. Ja, nu har vi ytterligare en gång gjort så att vi har tagit det i bilen och flyttat det. Och nu har vi hamnat ute på Prästerudsvägen och här såg det ut att vara mycket rör. Ja, just det. Här kan man väl säga lite av en nyckelpunkt från, i systemet. De rör vi ser, om man nu filmar dem, så är det ju de grova rören där. De kommer ju från själva huvudpanncentralen och går ner mot stan parallellt med Prästerudsvägen. Sen har vi ett slag här då, eller en avgrening. Och den går ju upp dels till Högliden och dels till A9 så småningom, som också kommer att leverera energi, värme ner till stan och till kunderna. Så att det kommer att komma en retur här då som har värme ner till stan? Ja, man kan säga det att inte retur, det är ju så att det finns två leverantörer. När det är väldigt kallt, då kommer inte det här panncentralen som den är byggd idag att räcka till, utan då måste A9 stöta till med värme, för de har alltså en viss kapacitet. De har cirka 7 megawatt och de måste man utnyttja om man till exempel har en 25-30 grader ute. Och då blir ju det här så att säga en primärledning, det är det ju ändå, men det kommer alltså energi från att ansluta här och till det som kommer från panncentralen och går ner mot centrala delarna av stan. Mm. Men om vi då, där kameran är på väg nu, där är det själva panncentralen. Ja, just det. Och då är det ett mediarör 400, det är ganska grova ledningar. De är 630 millimeter utvändigt. Så att de är som sagt ganska grova. Fjärrvärmeverket ligger ju längst ner vid Lotsvägen, grannen då till tennishallen. Och där byggnation pågår. Och färdigställande datum, det är lite osäkert. Det har svävat, det skulle vara färdigt den 15 september, men andrahandsuppgifter säger nu att det kanske lutar åt början av december. Och det är det som är det fina i det här, att A9 har då den kapaciteten att de kan stöta till. För A9 är kund, men även leverantör. Så att det finns alltså olika möjligheter att utnyttja de här resurserna. Så när rören är färdiga i september så kan man börja på att använda dem med hjälp av A9? Då. Ja, precis. Annars här ute vid Prästerudsvägen, de grävningarna som pågår här, det är heller inte så lång tid kvar på. Nej, just där vi står nu. Och om vi då vänder oss in mot stan så pågår återfyllnad. Och det är alltså färdigt fram till den här punkten här vi står. Det är provtryckt och klart och kan i princip börja användas. Sen är det då Lotsvägen ner där återfyllning också pågår, fast det är olika skeden. Det pågår skyddsfyllning i Lotsvägen, men här är ju slutprodukten, man fyller för gräsmatta och så vidare. Är det färdiggrävt till A9 också? Ja, det återstår väl vissa delar. Om man börjar uppe vid Sannagatan, vid Najaden, så har vi ju så att säga gått över den fastigheten och där har det varit berg, det är skjutet och bortschaktat. Men man kommer in på A9s område efter staket som finns där, så var det en hel del berg och där pågår borrning och sprängning. Sen har man schaktat då nästan ända fram till A9s panncentral, men det återstår väl kanske 100 meter eller någonting sånt där.
Är det någonstans under vecka 31 stör trafiken det här? Ja, det är ju marginellt egentligen. Jag vet inte hur trafiken upplever det. Jag hoppas att de upplever det positivt. Men vi har ju försökt att lägga ut plåtar, såna här körplåtar, broar. Och det har ju fungerat. Och jag har inte fått några klagomål, så att jag hoppas och tror att det fungerar. Nej, jag tycker man har vant sig ganska bra med att det är så. För trots allt är det ju framkomligt. Ja, det är framkomligt. Och det går åt väldigt mycket plåtar. Vi är väl uppe i 30-tal nu och det är en ganska stor kostnad. Så det är klart, det där talar lite emot varann. Att ha hög kvalitet, men man vill ju samtidigt hålla ner kostnaderna. Så att, men vi gör så gott vi kan. Och får vi då klagomål, och det har vi fått uppe vid Sannagatan, vid korsningen med Dan Broströmsgatan. Och där ska vi lägga i ytterligare en plåt så att de här distributionsbilarna lättare kommer fram. Ja, jag vet inte, nu har vi fått lite information om verkligheten. Nu får vi se, nästa gång du kommer kanske vi tar tavlan. Då tar vi tavlan och då får vi se om jag har lyckats med konststycket att skaffa en ny whiteboard. Ja, tack så. Okej. Ja, Lennart, det gick ju inte att få tyst på dig och säga hej redan, för du ville ju säga mer. Ja, jag gillar att vara i tv. Ja. Nej, det var så att det är ett utmärkt tillfälle att få ut lite information. Och om de har lokal-tv här, då får vi ut informationen direkt i rummet. Vi står alltså nu på korsningen Sannagatan-Stenbacken. Och där har vi ett besvärligt avsnitt. Det gäller alltså själva Stenbacken. Fastigheterna här bredvid ska ha fjärrvärme. Och det betyder att vi får gå upp dels med en primärledning, dels då med en serviceledning till de här fastigheterna. Och det betyder att den schaktade sektionen här, den blir väldigt bred och vi får väldigt svårt att ha med oss trafik. Därför har vi, för att klara av det här, det är rätt så mycket parkeringsplatser här i kvarteret Antilopen. Och för att klara av att de ska kunna användas, så får vi nog ta några parkeringsplatser i anspråk och göra en väg här parallellt med Stenbacken. Alltså inne på tomtmark. Så det blir till höger om träna man ser efter det? Ja, precis. För att det är rätt så mycket bilar och jag vet inte vad vi ska göra av dem annars. Men på det här viset då kan vi så att säga klara det mesta av parkeringsbehovet. Det är ju så att vi ska upp här en bit och sen ska vi så att säga in då i kvarteret Antilopen. Och sen tillbaks med den här serviceledningen. Och då ska den ligga parallellt med de här primärrörerna, eller alltså de huvudledningar som kommer att transportera värme då till större områden. Och det gör att vi får väldigt mycket uppschaktat. Och så är det berg här. Så att skulle vi då lägga plåtar och göra broar så skulle det inte fungera. Därför att vi måste ju spränga bort det här berget och vi måste lasta bort det här berget. Och det blir alltså under ganska lång tid som de här broarna kommer att bli inte kunna användas eller inte kan läggas ut. Ungefär hur lång tid kommer det att ta grävningarna här i Stenbacken? Ja, det är lite svårt att säga, därför jag vet inte vilken arbetsuppgift vi har. Hur mycket berg finns det berg? Vi har berg här nu 10 meter upp från det ställe vi står. Men om det fortsätter eller inte, det törs jag inte svara på. Är det inte berg, då är det kanske då en veckas jobb. Är det berg, då är det naturligtvis mer jobb. Va? Så att det där avhänger lite grann med vad vi ska göra. Det finns inga grundundersökningar här, så att vi får ju känna oss fram. Mm. Men att det blir en ny väg det blir på insidan här i alla fall till parkeringsplatserna. Ja, precis. Det blir en möjlighet att komma in på parkeringarna. Några missar sina, men då får man väl låna andra så länge. Nu vet jag att det kommer ut information sen till hushållen, men jag passar på att göra det på det här viset. Ja, men då fick du det sagt också. Ska vi se om vi får hejd på det nu? Ja, tack så länge, säger jag. Ska tänka efter. Ja, tack då. Okej. Okay.